Si med Younger i morgonpasset i P3. Vet ni vad? Det är ju bara ett dygn kvar till P3 Guld. Det är väldigt spritt i stämning. Har du bestämt vad du ska på dig? Ja, jag ska ha en svart 40-talsklänning som jag köpte för flera år sedan, som har mycket liksom axelvaddar och en väldigt djup urringning. Exakt. Jag säger när jag ser mig själv i spegeln, säger jag. One time. Gött. I love you baby. Ja, fint. Är det Peter Andre? Nej, det hoppas jag inte. Att det är den jag har i huvudet helt naturligt bara så här. Han hade också Nej. Jag kommer inte på det nu. Han gjorde någon annan låt där. Ja. Där han stod i ett vattenfall och sjöng. Jag vet. Jag vet vilken du menar, men jag hör den inte i mitt huvud exakt men nu. Men det är inte samma låt. Jag tror inte det. Okej. Okay. Bra. David, för det ska ju, när ni kommer fram till Göteborg idag, leta efter skinnbrallor. Mm. Eventuellt fiskskinn. Vänta, har du inte varit med på det här? Han har bestämt Fjällbrallor. Sig för att ha läderbyxor. Bra. Och har inte hunnit leta och ska idag i Göteborg, när han hoppar av tåget, raka vägen till skinnbralle. Nej, men varför då, David? Varför? Muntra, det här är väl underbart. Och hur ska det gå till? Ja, men vad är det för skinnbralle du har i huvudet? Eftersom du har en du ryser när du pratar om det. Peter Andre i skinnbrallor har jag i huvudet. Ja. Hade han stått i skinnbrallor under det vattenfallet? Nej, men jag tänker liksom haft din överkropp. Ja, men som Ross i Vänner. Han köper ju skinnbrallor. Ja, de tycker jag är bra. Pudrar ju sig, jo, men det är för att hans ben sväller upp. Han blir väldigt svettig i de där, va? Ja, var precis. Inte han liksom extremt ångerfull efter att han hade köpt de där skinnbrallorna? Men köpte inte han lite för, var inte de väldigt pös? De var pösiga, men de blev ändå, han fick ändå problem med att men någonting åt det hållet. Vi får se. Det ska ju ändå vara de behöver ju liksom passa ganska bra i min smak för att jag ens ska ha självförtroende och ha på med dem. De måste vara perfekta. De måste vara 100% perfekta. Och du litar på Göteborg och Ross. Ja. Jag skulle egentligen landa i det här att efter 8 kommer Linnea Henriksson hit. Ja, det blir lite roligt. Och hänger med oss. Gillig. Hon ska ju också vara med på P3 Guld naturligtvis. Hon ska ju till och med dela ut pris. Vad gör man för att få dela ut pris? Förra då? Året, ja, vann inte hon för året? Jo, årets artist. Hon vann, precis. Och hon är bara underbar och fantastisk och härlig och glittrig. Mm. Så först ska vi gosa med henne och sen ska hon också följa med till P3 Guld. Hon kommer efter 8. Jag har hört att hon är Sveriges trevligaste artist. Ja, jag har också hört. Det får vi se. Mycket att leva upp till, alltså. Mm. Mycket. Jag tror inte det. Nej, kan vi vara lite otrevliga mot henne då för att göra vår journalistiska gärning. Vad sa du, att vi ska vara extra trevliga? Otrevliga. Ja, otrevliga, precis, liksom det är så hon testar. Ja. Så bara, hur trevlig är du egentligen? Ja. Hej, vad vill du? Ställa den frågor som hon inte behöver stå till svars för egentligen. Ja, vi kan känna lite på det. Det har kommit ganska mycket sms kring barndom och pärmar och drömmar. Mm. Det har kommit, det är helt sjukt att så många kände igen sig i det. Ja, här är någon som har, jag hade också en perm, men den innehöll alla tjejer jag ville ha med betygssättning med mera. Ifrån, i vilken ålder då? Från Patrik. Det är ju gulligt om han är 8, men om han är så här 19 är det mer olustigt. Ja. Alltså, under 8 så får man föra sån statistik. Ja, tycker jag. Då blir det mer så här, gullig det. Alltså, jag hade ingen perm, men på svenska lektionerna så hade vi såna händelseböcker. Jaha. Kallades det. Vaha? Då får man ett, liksom en, ja, men som ett block liksom, fast det går inte att dra ut någon sida, utan det är ett block med liksom ett visst antal sidor. Ja. Mm. Och vår uppgift var att fylla det där blocket med berättelser, händelser, allt ni vill. Verkligen så här, man fick skriva om vad man ville. Det var liksom det bästa jag visste. Nu tar ni fram händelseboken. Man bara, redan framme. Och så skrev man ner allt liksom som man tyckte var roligt. Har du kvar den? Mamma har ju det. Mamma har ju kvar det. Den ska du ju leta fram och ta med hit kanske. Så vi kan få en inblick i din hjärna. I vilken ålder var det här? Ja, det var ju ändå från, jag kan tänka mig,
I ettan lär man sig ju skriva. Så jag, alltså, lågstadiet. Tvåan, trean och liksom framåt. Jätteroligt. Jag hade ju fortfarande en idé som jag känner så här, det här kommer funka. Det är häxorna i Häxberga. Den har du berättat om. Exakt. Ja. Mm-hmm. Asta pasta från Italien. Ja, asta pasta mandelmassa. Oj, förlåt. Nej. Nej. Nej, inte det. Du la till där och tyckte direkt att du kunde förfina det här lite. Asta pasta mandelmassa, rimmar inte. Nej. Asta pasta mandelmasta, kanske. Ja. Masta, ja just det. Finns det andra bättre degformar av bilar också, i och för sig. Men det som jag tänkte på, det var det här... finns masta! Ja! Asta pasta körde naturligtvis en masta. Kan inte mina fruktansvärda grejer gå obemärkt förbi istället? Nej, nej, det är jättebra. Asta pasta körde en masta. Käka mandelmasta. Och Polvo körde en Volvo. Just det. Ja, jag ska sluta när man är lite på topp. Ja. Mm. Vad heter det? Det fanns ingen häxa som hette Polvo. Nej, jag förstod nästan det. Men det var, det var liksom en... Alltså, jag vill tänka på häxorna i Häxberga lite som en sopranos. Ah, okay. Alltså det var ett epos. Mm, jag förstår. Det var många färgstarka karaktärer. De gjorde olika saker. Det fanns liksom inget riktigt slut på allt de gjorde. Nej. Utan det där kunde man mjölka ur hur länge som helst. Mm. Ja. Det kanske du ska plocka upp då, du när du hittar ditt block. Vet du, på tal om de här sms'en som vi får in. Händelseboken, Martina. Händelseboken. Sorry. Ja. Vi kallar det block här. Klapp, klapp, klapp. Nu ska jag fan inte ta upp det här sms'et, utan nu får jag gå direkt till den här tanken som kommer upp mitt huvud. Jaha. Kommer ni ihåg den här äppel, peppel, pirum, parum? Hade ni de böckerna? Ja, äppel, peppel. Var det böcker? Nej. Jo, ja, som man skulle skriva in. Så man var så här, men snälla, vi har kommit förbi pirum, parum. Ja. Ja, fast, ja, precis. Eller är du bara på peppel? Ja. Vad var det, svenska böcker? Eller, jag vet inte vad det var. Ja, men det var precis, det var svenska böcker. Okay. Och så de blev svårare och svårare. Och de hette äppel, peppel, pirum, parum. Mm. Jag kommer inte ihåg, för jag kommer inte längre. Är du bara på peppel? Ja, jag vet inte. Böcker som man skrev i när man gick i skolan, kommer jag tänka på det när du sa om händelseboken. Men det jag skulle läsa upp, det var här från Jenny Lee som skriver... nej, det var inte alls från Jenny Lee. Utan nej. Det finns ju fruktansvärt tråkiga saker som vissa människor går igång på. Vet ni vad jag tänker? Vet ni vad jag menar? Nej. Hej morgonpasset. Mitt perm- och kontorsmaterialsintresse började tidigt. Förlåt. När jag gick i femman så var det EG-val. Och jag samlade idokt. Idokt, är det idokt. Ja, samlade idokt in, häftade ihop och hålslog all fakta jag kunde hitta om EG och valet. Hade nog minst 3 pärmar i mitt lilla kontor där jag satt och bläddrade och markerade ord. I vuxen ålder blir jag fortfarande lycklig av kontorsmaterial. Ett intresse som jag delar med 2 av mina bästa vänner. God morgon, Emma. Gud vad underbart. Alltså jag älskar sånt. Ett intresse jag delar med 2 av mina bästa vänner. Och ha liksom det samla... Gen? Ja, eller hur, allt som har med kontor att göra. Det var också ganska frapperad av när jag var barn. Kontor. Var så? Ja, jag brukade leka kontor med min morfar, för han hade ett stort skrivbord och en sån här stor stol i skinn. Kom han dit riktigt... och krävde ett möte. Ja, ja, men och då lekte vi liksom att vi var på kontoret bara. Han hade skrivmaskin och han hade lådor, han hade gem, han hade allt det här. Som man som barn var så här, det här är att vara vuxen. Ja. Det här är att ha något viktigt att göra. Och han hade ju block med rutor som underbart. Jag förstår verkligen, förstår henne så väl. Men... Och så älskar jag barn som är så här, EG verkar viktigt. Jag samlar på mig allt jag kan. Ja. Underbart. Ja. Men vänta, vänta. Vad heter din morfar? Karl. Karl. Mm. Ja, vilken underbar. Ja, okay. Men då, och så hade han då det här naturligtvis ett eget rum, för jag tänker det var liksom skrivrummet. Ja, skrivrummet. Mm. På alltså på den i det huset så behövde man inte så här, nej men det är kanske bäst att barna får ett eget rum, utan det var liksom så här, vi har hur många rum som helst. Och så gick du dit som liten. Satt han ofta där då och, liksom och skrev? Ja, för när jag var riktigt liten så jobbade han nog fortfarande. Och han jobbade
med skog, fast mer administrativt. Och han var ute och liksom såg till att de hade räknat rätt. Och så han hade en massa papper som, där man liksom, där var tabeller och uträkningar och man kryssade i. Och han hade en sån här brevvåg. Alltså, brevvåg? Ja. Ja, för att kolla hur mycket borta och så. Ja, exakt. Okay. Förr i tiden så vägde man breven för att se hur mycket frimärken man skulle sätta på. Och han hade en sån här som man duttar frimärken på för att slicka, slippa slicka. Oh, en sån som bara fanns på posten när jag var barn. En sån hade han. Svamp. Ja, grön och så en orange svamp. Sån hade han. Så det var ju som himmelriket att få klättra upp i hans knä och bara okej, okay, då är det kontor. Och han, man fick alltid leka. Åh, underbart. Så fantastiskt kul. Ja. Vad hände med dem? Helt fantastiskt. Jag vill ha ett möte med honom nu. Ja, det var en fantastisk tid. Hur ska vi kunna liksom optimera skogen? Ja, den typen av det enda min, ja. Men de här fingertoppsfuktarna, eller vad de heter, de måste ju ha varit en sjukligt jävla stor bakteriehärd, eller hur? Ja, säkert. Där alla ska gå ju på postkontor när jag var liten. Då stod de liksom så att folk använde dem. Ja. Vid varje lucka. Det fanns postkontor när jag var barn, ungdomar. Men alltså, hon då hämtade man inte ut sina paket på affären. Då var det posten. Nej. Men det, när blev det liksom, när blev det så? Det var ju inte så länge sedan. Var det typ 2000? Ja, någonstans där. Men det är på tal om kontorsmaterial som hon skrev. Alltså det som är intressant här, det är att hon har hittat två bästa vänner som har exakt samma ovanliga intresse. Eller är det inte det? Det här med kontorsmaterial. Emma som skickade in det här. Ja, jo, ja, att ha det två vänner som gör samma. Det måste vara underbart när de träffades och skulle leka. De bara, vi vet vad vi ska köra på. Ett intresse. Nej. Du bara doppar det i... Vad kallade du det? Nej, jag vet inte vad den heter. Fingerfuktar. Fingerfuktar svampen. Ja, exakt. Så flickan. Underbart. Ja, jag vet. Men jag tycker det är ett intresse som jag delar med två av mina bästa vänner. Jag är så glad att hon har hittat två såna likasinnade. Som också gillar gem och pennvässare. Och sen att kunna få jobba med det. Hon fick jobba med det som vuxen också, eller hur? Ja, det tror jag. Hon får jobba på kontor. Tänk dig Tupperware-partyn, fast i det här temat. Gem. För kontorsfetischister. Ja, kontorsmaterial. Ja. Oh, men det kan jag faktiskt fortfarande, för det finns ju ett rum här på Sveriges Radio. Jag har glömt koden till det jävla rummet tyvärr. Nej. Men där man hämtar grejer som är så här block. På tvåan, du vet det där. Precis. Och när man kommer in i det rummet så är det så här, då finns det alla de här små gem och tejp och pennor. Överstrykningspennor. Det är ju något särskilt med det där. Och vet du, jag ska faktiskt inte racka ner på dem. För nu när du säger sådär, det finns ju ingenting så trevligt som ett helt nytt block. Nej, det är underbart. Med alla möjligheter. Och man är så här, gud, här kan jag skriva vad jag vill. Jag vet inte vad jag ska skriva, men jag kan. En helt ny sida i händelseboken. Ja, gud. Vi borde kolla på koden till det där rummet. Asta Pasta var missnöjd med sin morgon. Hennes pasta var inte al dente. Och nu vill hon komma på en formel för hur man ska göra så att pasta inte kan koka mer än 8 minuter. Du har rätt i att det liknar Sopranos. Det är extremt nära varandra. Ja, det är det, va? Mm. Ja. Alltså, jag vill inte avslöja vad som hände med Asta. Nej. Ja, det är en sån klämmig avslutning där på Lily Allens Hard Out Here. Det kommer så mycket sms, så att jag har ju bara hunnit läsa en bråkdel, ser jag nu. Men det är som vanligt. Det är många. Det är många. Det är någon, Sissi, som skriver, hallå, man väger fortfarande breven för att få veta portot. Jaha. Ja, okej. Okay. Ja, posten gör väl det. Jaha, gör de det? Ja, men det är väl inte så. Ja, det är för man vill ha ett hemmakontor. Jo, men det gör man. Man väger ju fortfarande. Även så här, ja, men stora paket då, eller? Jo, men även till exempel här har de säkert en sån vågmaskin som ifall det som ska skicka ut från SR. Okay. Men det är ju så stort här så man springer väl inte på dem som lekman. Det var inte meningen att få det att låta som att det var en grej från förr bara. Förlåt, Sissi. Herregud. Det här tycker jag är däremot. Här är någon som kommer med någonting konstruktivt. Grej från förr. Det är Johan. Han skriver det här med pärmar. Hade en pärm med olika stridsvagnar som jag designade när jag var 7-8 år. Oh. Jag älskar att han säger att han designade stridsvagnar när han var 7-8. Vadå, en perm med olika stridsvagnar? Hade en perm med olika stridsvagnar som jag designade när jag var 7-8 år. Kanoner och maskingevär och spikar som försvar. Spikar, ja. Hade till och med gaskanoner som alltid släppte ut grön gas bakom stridsvagnen vart den än körde. Funderade på att skicka den här ritningen till försvaret så kunde de få en bra stridsvagn. Kände inte till att gas var olagligt när jag var liten dock.
Johan. Gud vad roligt. Avancé, ja. Sitter vid ritbordet och bara okej, okay, nästa stridsvagn, hur vad ska gör den ont? Bli? Spikar gör ont, det är vast. Det ska Emma, ha. En annan Emma står och skriver så här. Jag drömde också väldigt tidigt om att jobba på kontor. Mm-hmm. Jag tvingade min lilla syster att leka med en återkommande lek som hette Poliskontoret AB. Vi löste mysterier om bortsprungna hundar, borttappade saker och hade kontor. Förde register över mysterierna vi löst och hade möten med alla mjukisdjur vid matbordet. Ljuvligt, skriver Emma. Gud, vad mysigt. Vet du vad jag älskar mest med ibland det? Ibland kan jag sakna att vara barn. Ja, alltså. Roligt. Jag älskar mest att polisen nu har blivit ett aktiebolag. Ja, AB. Att man kan köpa in sig där och ha någonting att säga till dem. Ja, precis. Och där jobbar Emma. Vänta 3-4 år. Ja, absolut. Så kanske det... Så här, ja, jag har ju aktiekapitalet för att bli polis. Så att, ja... Det går att diskutera. Vad är det här nu? Martina skriver, Henrik, frankeringsmaskin, världens bästa kontorsleksak när man var med pappa på jobbet. Sen fick man veta att varje... Jag vet inte vad det är. Alltså, det här var ju min morfars hemmakontor. Så han hade ingen frankeringsmaskin. Men nu när jag ser ordet så vill jag ha en. Vad är det för någonting? Jag vet. Vad är det då? När du har vägt den... Jag tror att det är en del av den. Men när du har vägt den högst upp på frankeringsmaskinen brukar det vara en våg. Det här, nu spånar jag bara fritt. Hittar här. Hittar du på? Vad jag tror att det är. Högst upp på frankeringsmaskinen så lägger du kuvertet vad det och så får du se vad det kostar. Sen efter det så tar du det och så lägger du det nere så att det åker igenom så här. Fradump! Kommer det på frimärke då? Och sen så finns då? Det en stämpel. Då är det en stämpel. Aha. Så går det på faktura sen, tror jag. Ja, det låter kul. Jag vill definitivt ha en. Så vill jag också ha. Ja. Vill du Koppla ha en till... i miniatyr också? Ja, jag vill ha allt i miniatyr. Ja. Till dockhuset. Ellie Goulding med How Long Will I Love You. Simon. Ja, hej Martina. Hej på dig Simon. Du, jag ska hugga in på min frukostmacka här så du kan ta lite nyheter kanske. Vi gör så och vi börjar direkt med att personer som hotar och är våldsamma mot politiker borde få hårdare straff. P3. Ja, det säger demokratiminister Birgitta Olsson till DN idag. Och enligt en undersökning från Brottsförebyggande rådet så har var sjätte politiker blivit utsatt för våld, hot eller trakasserier. Men regeringen är inte överens i den här frågan och justitieminister Beatrice Ask tycker att lagen räcker som den är idag. Nu har Belinda Olssons program om feminism, Fittstim, min kamp på SVT haft premiär. Det är nu jag ska svära i kyrkan, för jag känner inte längre igen mig i feminismen. Jag tycker ibland att dagens feminism är väldigt självcentrerad och väldigt ego. Och redan innan programmet sändes så väckte det starka reaktioner och de fortsätter idag. En som har sett programmet som gick igår är Sissela Nordling Blanco som är talesperson för Feministiskt initiativ. Jag tycker att man skapar falska motsättningar mellan vissa frågor. Till exempel så pratar man om att man borde bry sig mer om de slitande och arbetande kvinnorna samtidigt som man förkastar hen och andra frågor som något slags lyxfeminism. Men det man inte ser är ju att det existerar transpersoner som inte vill definiera sig som varken kvinnor eller män, som vill kalla sig hen, som också är slitande och arbetande människor. Och det här är inte den enda reaktionen och åsikten som har kommit efter programmet, eller hur Arash? Nej, precis. Det kom väldigt många inlägg enligt analysverktyget Topsy. Bara de senaste 7 timmarna kom över 3000 inlägg med hashtaggen Fittstim. Och det är sociala medier. Vad skriver folk då? Ja, mycket av diskussionen på Twitter handlar om att Belinda Olsson inte hängt med i feminismdebatten och att hon förminskar till exempel transpersoners kamp. En twittare skriver: en gång i tiden upptäckte jag feminismen bland annat genom Belinda Olsson. Nu är det dags att hon upptäcker den genom oss. Men det finns självklart andra också som är positivt inställda. Bra att Belinda vågar gå emot egna leden. Feminismen är helt ute med sin ilska och krigsmentalitet, twittrade en person igår. Så folk är inte överens om någonting då, eller? Jo, jag tycker ändå mig se att de flesta är överens om att programmet har skapat en viktig debatt. Tack så mycket för det, Arash. En 20-årig kille i Nigeria har dömts till 20 piskrapp för att han har haft sex med en annan man. Han är den första som döms för det där i Nigeria och han fick sitt straff direkt i rätten. BBC skriver att han kunde ha dömts till döden men att domaren gav ett mildare straff eftersom det var 7 år sedan den dömda killen hade sex med en man. Nu blir det förbjudet med bland annat tält och högtalare vid demonstrationer i Ukraina. Regeringen har fått igenom en lagändring efter protesterna som har hållit på i Kiev sedan slutet av november.
Förbuden för tält, scener, högtalare, att bära mask eller hjälmar är tydligt riktade mot proteströrelsen på Majdan. Offentliga byggnader får inte blockeras, det kan ge 5 års fängelse. Att sprida förtal eller så kallad extrem information på nätet straffbeläggs också. Maria Persson Lövgren, Moskva. Det är okej att köra bil samtidigt som du har Googles digitala glasögon på dig, i alla fall i San Diego. De här Google-glasögonen är som en liten dator som bland annat kan visa information direkt i glaset, något som skulle kunna skymma sikten. Och nu har domstolen i San Diego friat en kvinna som körde med glasögonen och fick böter eftersom det inte gick att bevisa att glasögonen var påslagna. Idag varnar SMHI för att det kan komma upp emot en decimeter snö i södra Götaland. Där snövädret mattas av sen när det drar vidare norrut. I norra Norrland blir det soligt och klart på många ställen och det blir blåsigt i fjällen idag. Från någon plusgrad i söder till 20 eller 30 minusgrader i norra Norrland. Morgonpasset i P3. Älskar ni.